aldrig trivs så bra på ett företag som jag gör just nu. Vi har vuxit till nästan 500 anställda här i Implenia i Sverige. Vilket är en jättespännande resa att kunna vara med på. Jag tycker en av de mest häftiga sakerna när man jobbar i byggbranschen är att man lämnar ifrån sig någonting. Om det är en väg, en bro, en byggnad eller en tunnel så är det någonting som består. Vi påverkar ju samhället. Vi bygger en av Sveriges längsta järnvägsbroar. Där gör vi grundläggningen då i vatten, vilket är en ganska teknisk utmaning. Det vi ser framför oss nu det är arbetstunnel Londonviadukten som är en del av den nya tunnelbanan. Vi står precis under en av huvudbroar och den här är 650 meter lång. Ja, det är jättehäftigt. Man ser ju i verkligheten vad händer och hur långt vi har kommit fram. Kallarismotet är en totalentreprenad. Där i står det att bygga en ny bro bland annat. Både gång, cykel, moped och då två stycken rälsar för Lidingöbanan. Det kommer ju bidra till ett mer hållbart resande för Lidingöborna speciellt. Det kommer mer och mer teknik att spränga som är effektivt utan skada berget omkring. I Implenia så har du möjligheten tycker jag, att vara med och påverka till att utveckla verksamheten. Du som vill jobba för ett företag som satsar på arbetsmiljö och hållbarhet. Och gillar utmaningar. Där vi har en härlig teamkänsla. Då tycker jag att du ska söka jobb i Implenia.